Hej! Då var det dags för den sista genomgången på kapitel 4 och sista genomgången på kurs 4 till och med. Det handlar om polynomekvationer av högre grad och vi ska gå igenom en viktig sats. Det handlar om algebrans fundamentalsats som är en mycket viktig sats i matematiken. Den säger att varje polynom av grad minst 1 har minst ett nollställe. Och det här gäller ju när vi har utvidgat vårt talområde till att gälla alla komplexa tal. Det vill säga alla tal, inte bara reella. Och då ställer man sig frågan, vad innebär det här? Varför är den här satsen viktig att känna till? Vi tittar på det här polynomet som ett exempel. Vi ser att vi söker ett nollställe till det här polynomet. Och på något sätt så konstaterar vi att minus 4 är ett nollställe här. Vi har hittat det. Och det innebär alltså att f av minus 4 är lika med 0. Och när vi då kopplar tillbaka till faktorsatsen som vi har pratat om så inser vi en sak. Nämligen att då är det här polynomet delbart med x minus minus 4, det vill säga x plus 4. Eftersom det här är ett nollställe, eftersom minus 4 är ett nollställe. Ja, och då kan vi alltså dividera med x plus 4. Vi säger att jag gör det kanske med hjälp av liggande stolen. Och kommit fram till att x2 plus 1 blir kvoten. Så polynomet kan alltså skrivas som x plus 4 gånger x2 plus 1. Och om vi då tittar på den här satsen igen. Varje polynom av grad minst 1 har minst ett nollställe. Det innebär ju att den här parentesen nu kommer ju också att ha minst ett nollställe. Det innebär att den här ska jag kunna faktorisera. Har vi ett nollställe så kan jag faktorisera enligt faktorsatsen. Det innebär alltså att x2 plus 1 kan skrivas som två faktorer. X minus a gånger x minus b där a och b är nollställen. Så i det här fallet då så innebär det att vi ska hitta nollställe för x2 plus 1. Det innebär att jag ska lösa ekvationen x2 lika med minus 1. Och här inser jag att den har två lösningar, nämligen plus i och minus i. Roten ur minus 1 är ju plus minus i. Så det innebär ju att f av i är också lika med 0 och f av minus i är 0. Och då kan vi slå fast att det här tredjegradspolynomet, det har tre komplexa nollställen. Och hade jag haft ett polynom utav högre grad, säg 4, ja då hade jag kunnat dela upp det utifrån samma resonemang i 4 sådana här parenteser och vi hade haft 4 komplexa nollställen. Det betyder att algebrans fundamentalsats tillsammans med faktorsatsen gör att vi kan slå fast några saker. Varje polynom av grad n har exakt n komplexa rötter. Sen är det så här att de här rötterna behöver inte nödvändigtvis vara olika. Två eller flera rötter kan vara lika. Det betyder att vi har multipla nollställen. Och det här har vi ju kommit i kontakt med när vi har löst vanliga enkla andragradsekvationer. Sökt efter nollställen att ibland så får vi en dubbelrot. Så att, och det, en dubbelrot innebär att två rötter är lika. Båda rötterna för andragradsekvationen är samma värde. Så kan det bli. Och sen har vi också att icke-reella rötter förekommer alltid i konjugerade par. Vi har sett att det blir så för andragradsekvationen. Men det är så att har jag fått en komplex rot så vet jag att det finns alltid en till som är konjugatet till den första. Det gäller för alla polynomekvationer som har reella koefficienter. Och då är det dags att titta på ett exempel.
Vi har den här funktionen. Den har ett nollställ, x är lika med 2. Och uppgiften är att lösa ekvationen fullständigt. Och jag vet att den här är en tredjegradsfunktion. Den ska ha tre rötter. Och hur börjar man ju åt? Jo, jag vet att om den har ett nollställe som x är lika med 2, så vet jag ju att den säkert är delbar med x minus 2. Och jag ställer upp divisionen med hjälp av liggande stolen och sätter igång min beräkning. x3 dividerat med x, det är x kvadrat. Och det skriver jag in här på den positionen. Och så tänker vi hur mycket x kvadrat gånger x, jo det är x3. Och x kvadrat gånger minus 2 blir minus 2x kvadrat. Och det där ska jag subtrahera från den övre raden. Och jag får, de där två tar ut varandra, men här får jag minus 4x2 plus 2x2. Alltså landar vi på minus 2x2 och flyttar ner termerna där uppe. Och går vidare med den här termen. Minus 2x2 dividerat med x. Det är lika med minus 2x. Och jag utför multiplikationen. Minus 2x gånger x är minus 2x2 och minus 2x gånger minus 2. Det blir ju plus 4x. Och jag utför subtraktionen. Jag får här x minus 4x. Det blir ju minus 3x. Och jag flyttar ner sexan. Och då tar vi x-termen här. Minus 3x delat med x är minus 3. Minus 3 gånger x är minus 3x och minus 3 gånger minus 2 är plus 6. Och det gick jämnt upp, vilket det såklart ska göra eftersom x är lika med 2 var ett nollställe. Och kvoten blev x2 minus 2x minus 3. Och nu får vi ju de två andra rötterna genom att titta efter vad har den här för nollställen. Vi har alltså x2 minus 2x minus 3 som ska vara lika med 0. Och det ger oss att x är lika med 1 plus minus roten ur 1 plus 3, det vill säga roten ur 4. Och vi kan slå fast våra tre rötter. Den första var x är lika med 2. Och här ur får vi 1 plus 2, det blir 3, och den tredje roten 1 minus 2, det vill säga minus 1. Så här har vi lösningen till den fullständiga lösningen till ekvationen. Vi tittar på det här exemplet. Polynomet har ett nollställe som är z lika med i. Visa detta och bestäm polynomets samtliga rötter. Och samtliga rötter inser vi här att det ska bli 4 stycken, för det här är ett fjärdegradspolynom. Ja, vi ska börja med att kolla att z lika med i verkligen är ett nollställe, och det gör jag ju enkelt genom att bara sätta in i istället för z i polynomet. Vi börjar så där och funderar vidare sedan, vad får vi utav detta? Vi har i uppe till 4, vad är det detsamma som? Jo, det är detsamma som i2 i kvadrat, och i2 är lika med minus 1. Sen har vi minus i uppe till 3, och det är detsamma som i kvadrat gånger i. Och i kvadrat är minus 1. Alltså minus i gånger minus 1. Och sen hade vi minus 5 gånger i kvadrat. 5 gånger minus 1. Och slutligen minus i minus 6. Och det här förenklar vi lite grann. Vi får första termen minus 1 i kvadrat är 1. Sen får vi minus minus här, så det blir plus i. Sen blir det plus 5 minus i minus 6. Och vad har vi här? Jo, vi har plus i minus i som tar ut varandra. Och där har vi 6 tillsammans och så minus 6. Resultatet blir 0, vilket skulle visas. Vi har alltså visat att i är ett nollställe och ska nu bestämma polynomets samtliga rötter. Ha, tänker jag, då ska jag ta och dela med z minus i. Det kan bli lite besvärligt, och dessutom så kommer jag då att landa i ett tredjegradspolynom. Så här är det smartare att göra på ett annat sätt.
Och nu är det ju så att om jag vet att z lika med i är en rot, då får jag ju gratis på köpet veta en rot till. För att de hänger ju alltid ihop. Så att komplexa konjugatet till den här är ju också en rot. Det vill säga om vi har z1 är lika med i så är z2 minus i. Och om polynomet är delbart med z minus i så är det också delbart med z plus i. Och såklart också delbart med produkten av de två. Och konjugatregeln här ger oss att det där blir z kvadrat minus i kvadrat. Det vill säga z kvadrat plus 1. Och jag ska nu utföra den här divisionen. Och vi tar det lite snabbt. Det där polynomet ska alltså delas med z2 plus 1. Vi ser att z4 delat med z2 blir ju z kvadrat. Och multiplicerar vi här så får vi z4. z2 gånger 1 sen blir ju z2. Så z3-termen här blir 0. Jag kan skriva ut en nolla där kanske. De här två tar ut varandra. På den platsen får jag kvar minus z3. Här får vi minus 6z2 och så flyttar vi ner de andra två termerna. Sen har vi minus z3 delat med z2. Det ger minus z. Och så går vi tillbaka. Det blir minus z3. Z gånger 1, där blir minus z. Minus z gånger 1. Och sen blir det alltså en nolla för z2-termen här. Jag får minus 6z kvadrat och minus 6 där, för de där två tar ut varandra. Och slutligen, minus 6z kvadrat delat med z kvadrat är minus 6. Och vi multiplicerar och får minus 6z kvadrat minus 6. Och här blev alltså resten 0, helt i sin ordning. Och vi ska nu alltså kolla nollställena för den här kvoten och vi får z lika med p halva blir en halv och så plus minus en fjärdedel plus 6 som gör detsamma som 24 fjärdedelar. Alltså här har vi 25 fjärdedelar under roten ur tecknet och det blir ju då 5 halva. Och samtliga fyra lösningar till polynomet blir alltså med andra ord den första som vi hade i, minus i. Och här får vi en halv plus 5 halva, det är 6 halva, det vill säga 3. Och den fjärde lösningen blir en halv minus 5 halva. Minus 4 halva lika med minus 2. Och det var sista exemplet för genomgången och för den här kursen. Och hej!